Här är omklädningsrum 5 i FM Mattsson Arena. Pågår idag tester för att testa alla A-lagsspelare hur de har skött sig. Det blir dags för Emil Beimo alldeles strax att kliva upp på cykeln här. Vad är det för tester vi gör? Idag så testar vi max VO2, det vill säga konditionen, och ser hur spelarna ligger till träningsmässigt. På vilket sätt gör man det? De får cykla på en ergometercykel och sen så mäter vi med en mask hur konditionen är, syreupptaget. Någon mer test? Nej, det räcker för dem. Det är oerhört tufft och jobbigt. Det tar ungefär en kvart att göra det här testet. Men testet är slut när de är utmattade. Och då ska man köra max? Ja, det här är jättemax som gäller. Men det är ett jättebra utvärderingsmått och stor hjälp för fystränare Stefan Henriksson när han ska lägga upp träningen för spelarna och veta att det de har gjort har gett resultat. Då. Ja, Emil Beimo, nu är det dags. Känns ju kul. Det gör det. Hur jobbigt kommer det här bli, tror du? Ja, det kommer nog bli rätt så jobbigt. Förra gången så fick jag lite halvpanik, så vi får hoppas att det går lite bättre. Vad har du för målsättning då? Vad är bra? Ja, det vet jag inte. Köra så länge jag orkar, det är målsättning. Sen får vi se vad resultatet blir. Men bättre än förra gången, annars så blir de nog inte nöjda. Ha en trevlig kvart då. Tack så mycket. Så. Testet avslutat, hur kändes det? Jo då, det var jobbigt. Det gick bra. Vad tänker man på när man sitter där då för att motivera sig? Snart är slut. Det händer vad man tänker på. Vad säger du om testresultatet då? Jo, det blev ganska bra, tror jag. Jag är rätt nöjd. Visst att träningen har gett lite resultat åtminstone. Är det något speciellt du fokuserar på nu när du tränar? Jag blir starkare och blir snabbare och blir allt möjligt. Framförallt är det viktigt att ha bra kondition så man orkar med att spela där ute. Till sist, berätta lite bara vad som händer tills du kommer hit igen i augusti. Ja du, det vet jag faktiskt inte. Vi ska väl ha lite sommarlov och ta någon vecka, en veckas ledigt. Sen så är det bara att träna på som vanligt. Och så kommer vi riktigt starka tillbaka till när isen börjar. Så ska vi slå Leksand direkt för mig. Det är riktigt härligt. Ha en trevlig sommar. Tack.